Jag vill ha bort det också. God morgon, Blåjen. Satan, just det. Ja, i alla fall, nu har jag vaknat. Vänta, jag ska se vad klockan är. Klockan är 2. 2 på dagen. Och nu har jag vaknat. Nu är det trött. Fy satan. Det är sjukt. Jag kan inte få ögonen öppna. Ja, i alla fall. Ted sa att han gick och la sig klockan 7 i morse. Jag gick och la mig klockan 2 i natt. Jag kunde inte sova. Så jag gick och la mig klockan 7:30 i morse. Så vaknade jag nu. Så Ted. Jag har sovit mindre än vad du har. Så i ditt ansikte. Och på din Facebook också. Nej, jag vet inte. Och i alla fall, jag har vaknat hela jävla morgonen och natten när jag har försökt sova. Av ett jävla knackande. Men det är, du ska få se vart det är. Det är på min fönsterbräda. Här har jag knackat i natt. Därpå sitter det fucking typ, alltså oseriöst, det brukar sitta typ 3-4 fåglar där. Som bara dumma i huvudet. Nu knackar jag på rutan och fönsterbräda och allting. Jag går upp och öppnar ytterdörren, inte fan står någon där. Så hör jag ett slut, gick jag och drog upp persiennerna. Och så sitter idioterna och kollar på mig, jag blir vansinnig. Så jag fick göra så här. Nu ska ni få se vad jag fick göra då. Jag fick gå ut här. Jag vet inte om ni ser, här fick jag gå ut och mala. Jag fick sitta här och skrika på fågeljäveln. För fan, här är jävla skitfåglar. Duvor eller vad fan den heter. Den är dumma i huvudet. I alla fall, Brian. Jag har inte en aning om vad jag ska göra idag. Inte start här, tror jag. Får se när det blir i sådana här. Det är jävligt soligt i alla fall, kolla. Det är asfint väder idag. Nu sitter min granne där och vinkar till mig i köket. Och då tror jag att det är dum i huvudet. När jag har en telefon och spelar in. Han fattar inte att vi är kändisar och måste blogga. Det är inte lätt, det är svårt. I alla fall, Logan. Nu ska Raz in och köka jag lite frukost. Macke med makrill tror jag ska ha på. Rostad macke med makrill. Så jävla. I alla fall, och så lite kaffe till det. Skär du flyger fordonen där. Idiot jävla. Men i alla fall, vi hörs lite senare. Hej då.